Okej, nu ska vi gå från decimalform till bråk, eller till och med blandad form i det här fallet. Vi ska skriva talet 2,75 i blandad form och förkorta bråket i den här blandade formen så långt som möjligt. 2,75. Vad betyder det? Jo, vi hade två heltal, för tvåan stod på heltalspositionen. Och vi har 7 tiondelar. Sjuan. Och dessutom så har vi 5 stycken hundradelar. För femman står på hundradelspositionen. Där adderar vi det så får vi precis 2,75. Men vi ska skriva det i blandad form då, så att vi vill ha de här bråkdelen ihop i ett bråk, så att säga. Och då måste vi ha gemensam nämnare för att kunna addera de här två bråken. Och att göra tiondelar till hundradelar, det är ju inte så svårt. För om vi bara förlänger med 10 så får vi hundradelar. 10 gånger 10 är 100, men då måste vi även multiplicera täljaren med 10. Så då får vi att det där är precis samma sak som 2 hela plus 70 plus 5 hundradelar. Och 70 plus 5 är 75 hundradelar. Okej, men vi kan även förkorta det här bråket för det stod så att vi skulle göra det. Och om man kommer ihåg det här med att multiplicera med 25 och sådär, det är inte så svårt. Så om vi gör så att vi tittar på 75 och 100 så ser vi att vi kan dividera både 75 och 100 med 25. Och då får vi, fortsätter här. Vi hade de där två hela plus förkortat bråket. 75 dividerat med 25 ger 3. 25 går 3 gånger i 75 och 25 går 4 gånger i 100. Så vi har 2 hela och 3 fjärdedelar. Det är detsamma som 2,75. Och det här då, 2 hela och 3 fjärdedelar. Det där plustecknet kan vi säga att det är som och 3 fjärdedelar. Och i blandad form så kommer vi säkert ihåg att vi kan skriva 2 hela och 3 fjärdedelar på det här sättet. Så, svar. I blandad form så är 2,75 samma sak som 2 hela och 3 fjärdedelar.